Kan ni lämna, ni får inte bli en folkvalda som får ordet. Jo, det är jag. Jag är folkvald av urfolken. Vi har bett ordet sedan december och bara tillhör och jag måste få svar när jag kommer att få ordet för att företräda Jordbros, Haninges, Sveriges och Östersjöns urfolk. Utvisar du henne nu eller? Ja, jag har sagt det flera gånger så att... Men kan ni säga när får, vi kan tala med er? Hon inte lyder presidiet. För det här, ni stoppar ju demokratin själva. Men kan ni säga när jag kan tala med er? När kan vi mötas? För ni är en sån självtillräcklig cirkus här. Som alla är anställda av ett utländskt bolag. Som är registrerat på Sund. Jo men DND.com. Kolla det. Dansk och Wall Street. Haninge kommun. Registrerade. Du får gå nu. Typiskt. En arab ska ta mig ut. Men hur länge ska vi ha det så här? Vi håller på att dö. Och ni vill inte ens prata med oss. Det är oförskämt. Det är oförskämt att mörda människor av er egen skäl. Att ta ifrån oss barn och vi har inte hållit hur vi har gjort det här. Men vänta, jag ska ta mig en sak. Det här är skjort på mig. Gör det. Skicka in till alla tidningar.